Se på allsvenskan med Elfsborg. Först så snackades de avhängda och sen så kryss mot Helsingborg. Men sen förlorade Kalmar så då tog ni in en poäng istället. Hur nära känns ni första platsen? Så ligger vi bakom fiska, så att vi har det ju inte i egna händer, så vi kan ju inte styra över någonting, utan det enda vi kan göra är att försöka vinna våra matcher. Och, gör vi det så har vi säkert en bra chans att knipa guldet till slut, men det behövs ju en viss hjälp av andra lag för att kunna liksom knipa åt sig den platsen. Men det är klart att vi har kommit närmare och nu har de torskat ett par matcher här på raken, så att jag vet inte om det har satt sig i huvudet på dem, men förhoppningsvis lite grann kanske, men nu har de lite några dagars vila, så att de kanske kommer tillbaka. Men de har som sagt de förlorade cupfinalen, åkte ut och UEFA-cupen och nu senast förlust i Allsvenskan. Känns det som att de börjat darra lite? Den där maskinen som de liksom bara körde på liksom ett tag där, de vann alla matcher liksom. Jag tror de hade 9 raka vinster och sånt där. De har väl fått lite grus i maskineriet i alla fall med tanke på några förluster, men det säger ju inte så mycket, men vi har förlorat ett par matcher också, så att som sagt, det enda vi kan göra är vinna våra matcher, så får vi se hur långt det räcker. Är det ett bra läge för Elfsborg att det blir ett uppehåll nu? Ja, det är ju både och kanske. Vi kände väl där nu mot Helsingborg att vi i andra halvlek gjorde en fantastiskt bra andra halvlek och hämtade upp 2-0 underläget där till 2 lika, så att det var kanske skönt att få en match rätt så tätt in på det, men nu är det som det är, men det får vi ta. Det är inte så mycket att göra åt det uppehållet, men det är svårt att säga. Men jag hoppas att vi kan komma tillbaka nu efter uppehållet och göra ett jättebra ifrån oss då. Skadeläget i landslaget då? Har du varit med om något liknande någon gång? Nej, jag har inte varit med om det någon gång i något klubblag heller för andelen. Det är otroligt alltså. Men det är liksom bara bitar i sura öppet och liksom köra på. Vi har spelare som kan gå in och göra det bra ifrån sig. Så att, jag menar, vi kan inte stå och hänga på ett par spelare, utan vi måste gå in och spela som ett lag, och det är det vi alltid har gjort så bra, så att förhoppningsvis kan vi göra det nu igen. Hur påverkar det gruppen? Blir liksom folk som normalt sett är längre ifrån startelvan mer taggade för att de känner att nu finns det en chans, eller liksom, eller är det oro för att så många vanligtvis givna är borta? Nej, jag tycker ändå att vi har en ruskigt bra stämning i truppen, och jag menar, det är klart jättetråkigt att folk blir skadade, men det hör ju till spelet liksom, och man kan inte göra så mycket åt det. Och då är det ju då att liksom, då får andra kliva fram. De som inte har spelat så mycket får kliva fram och visa att de ska vara med. Det är ju den chansen man får liksom. Det är så fotbollen fungerar lite grann, lidoten överhuvudtaget. Så att man får ta vara på chansen när den kommer, och det hoppas jag att de gör som kommer in. Hur ser du på Portugal, både som lag och kanske vissa individuella spelare där också? Det är ju bara att titta på pappret. De har ju ett par spelare som är fantastiskt duktiga. Nu hörde jag att Deco kanske skulle vara skadad och kanske inte kunde vara med. Men det är klart att de har ju fantastiskt bra fotbollsspelare med Ronaldo i sina bästa stunder. Han är en av världens bästa spelare. Så att, det är klart att det blir jättetufft. De har blivit bättre och bättre som lag med försvarsmässigt. Men vi ska försöka att hitta lite brister och försöka göra så bra från oss och vinna matchen såklart. Hur möter man ett sånt lag då för att hitta de där bristerna? Nej, jag ska vi nog gå igenom här nu snart, men det är klart att vi måste spela disciplinerat och inte bjuda dem på så många chanser. Vi måste försöka stå rätt i de flesta fall och liksom spela som ett lag, det är det viktiga. Då kan vi då det hända. Cristiano Ronaldo, över 40 mål på en säsong som yttermittfältare. Är han världens bästa fotbollsspelare just nu? Den säsongen han gjorde var han ju självklart det. Absolut, det fanns ingen som var i närheten av honom, tycker inte jag. Men han har ju varit skadad och kommit tillbaka. Så att, jag har inte hört så mycket om hur han har varit de sista matcherna han har varit med. Men vi får se. Det gäller liksom att ha ögonen öppna och ha koncentrationen uppe såklart. Och, det är det vi får liksom, gå igenom och försöka få upp. Får han läget på lördag så kanske det är skönt att vara andra målvakt. Får man chansen som sagt, då är det bara liksom att göra så bra ifrån sig. Men jag ska stötta Isak så mycket det går och försöka få honom att vara så bra som möjligt på lördag.